Ja, som ni Knivstabor vet så är jag en flitig insändarskribent här i kommunbygden. Och inför valet 2018 vill jag att gå i mål eller presentera följande förslag. Att vi kommer att tillåta de äldre som bor på våra kommunboenden att ta ett glas vin eller kanske lite nubbe på fredag och eller lördag. Och varför det? Jo, därför att jag menar att vi måste kunna unna våra äldre liksom en guldkant på tillvaron även på äldre år. Och det har man jobbat i 40 år åt kommunen och kämpat och gått upp klockan 6 varje morgon. Då måste man ju kunna hjälpa dem med en liten en snygg vink, om jag säger så, på ålderns höst. Det är de mycket väl värda. Och har man då kanske en medicin som man kanske inte mäktar med, så kan ta alkohol, ja, då går det ju inte. Men har man kanske inga mediciner, man är stabil, man har inga diagnoser eller läkarordinationer på att man inte får ta. Då tycker jag att det är en nubbe på fredag, kanske en vin på lördag eller en öl på fredag eller kanske en öl på lördag också. Det tycker jag man gott och väl kan unna oss, våra äldre. Vi har ju ett äldreboende som heter Wilhelm och det är privata äldreboende. Och så har vi Estrid som är kommunala. Jag tror det är 97 platser alls in alls. Men räkna på 100 ungefär, så att det är ju inga mängder. Och det är inga mängder sprit vi talar om, utan det är och det får de naturligtvis betala själva. Det är ju ingenting kommunen står för. Men det ska ju tillåta. Så det menar jag att jag vill gå till val på att tillåta. Det tillåts i viss mån på vissa helger idag. Men jag menar att det kan vara en stående på menyn helt enkelt. Varje fredag och lördag. Eller bara fredag. Om man så vill. Det blir trivsamt, det blir lite gemyt, det blir avslappnat och det blir liksom vi kan gå i bräschen för Knivsta att vi värnar våra äldre och våra pensionärer. Det tycker jag vi ska gå och göra oss ett namn för. Och det är mitt förslag ursprungligen faktiskt. Sen jag skrev det här på insändarsidorna så har det faktiskt tillåtits i viss mån. Men jag vill gå till val på att vi ska ha det stående. Och kom ihåg att det var jag som var med i första idén från första början. Så rösta på Jonas Dahlgren.